Ja, vad tror ni om han då? Vad tror ni? Kan det vara någonting? Åsa tycker han är lite fin i alla fall. Vad trevligt att höra. Och jag sladdar in mina hudfärger här som jag tänkte att jag skulle använda. Så lite andra färger. He is new, Jacqueline. He will be here. Oh, what's day? Thursday. I have to think. Vi kan döpa han till Johan eller Johannes. Ja, det får ni göra som ni vill. Han har inget namn. Faktiskt. Men vi kör igång. Och så försöker vi följa den här killen nu då. Så jag hoppas att vi har något spår av fokus någonstans. Vi ska se. Så, nu så. Vi ska se om jag ser vad jag gör också. Eventuellt. Det var alltså den ljusaste. Fiskar Johan, ja men precis. It's a clear stamp, Jacqueline. And they will be here Thursday. Vi har några godsaker åt er som vi släpper på torsdag. Det hoppas vi att det kan vara efterlängtat. Visserligen har vi släppt en hel del, men det har varit några till. Då ska vi se. Ingen fråga vilket papper jag målar på. Just nu målar jag på Perfect Coloring Paper. Nej, Copic. Vad heter det? Perfect Copic. Men vad heter det då? Perfect Coloring Paper. Nu står hjärnan still. Jag har varit ute och åkt bil hela dagen idag så att han är lite härdsmälta. Jo, men Perfect Coloring Paper heter det. Det är special, eller de har tagit fram det till Copic här i Europa. Så det är Transutype tror jag märket heter. Jag är inne på lite färger som jag inte brukar måla med. Så att jag vet inte riktigt hur påfyllda de är. Eller såna här grejer. Det kan bli lite spännande. Men vi kör väl så gott det går, tänker jag. Det är bättre att jag gör misstagen än att ni gör dem. Så kanske ni kan lära er. Utav mina misstag. Det är ju bara papper och lite färg så spelar inte så stor roll. Jag säger det funkar. Får vi se vad det här blir för kombo då. Det är ju inte riktigt den jag vanligtvis brukar göra någonting med, men vad tror du Annika? Visst kan vi väl göra grått hår på den här? Hej Theresia, välkommen in. Och välkommen in ifall att det är någon annan som jag har missat. Och så är jag vinke vink till min pappa också som kikar in en sväng. Det här passar väl dig bra? Det var perfekt timing att komma in till det här motivet. Kanske du till och med kan få ett kort någon gång. Du kan byta, om jag får lite fisk så får du det här kortet. Nu ska vi se. Kristel frågar vilka pennor jag använder. Det är Copic-pennor. Och jag har både Sketch och Chow i min väska. Så att det beror helt och hållet på vad det är för färger jag plockar och sådär. Så att mestadels är nog Sketch, men jag har några Chow också. Det är samma spetsar på dem.
Eller lika kanske man ska säga för att vara korrekt. Då ska vi se. Ja, vad kul att det kommer lite nya stämplar, Theresia. Perfekt timing. Och Berit undrar hur man förvarar Copic bäst, stående eller liggande. Och då säger jag ja. Båda funkar. Det är inga problem att förvara dem varken stående eller liggande. Det finns inget som är rätt eller fel där. Därför att det är... De är ju alkoholbaserade och det är alltså en tub inuti i pennan som ett rör. Lika som i en tuschpenna. Så bläcket flyter alltså inte omkring i pennan. Så det spelar ingen roll om du har den liggande eller stående. Bläcket kommer fram ändå. Mina står stående i väskan. Då tar man den förvaring som passar bäst hos sig själv. Så behöver man inte fundera på det. Och det gäller ju då, skulle jag vilja säga, alla alkoholbaserade pennor. Eftersom jag tror att de flesta är gjorda på samma sätt. Så att det har ingen betydelse med förvaringen. Om det är stående eller liggande. Och det är väl skönt att slippa tänka på det också. Så, och han hade inga ben som syndes, alltså är huden klar. Så. Ja, men visst gör det, Berit. Det jag håller med. Ståendes funkar faktiskt bra. Och jag har ju Copics egna väska att ha mina i, så att det liksom finns ju inga... Ja, men de står ju den, så att... Ja. Då ska vi se, vi ger oss på håret på en gång. Jag tänkte jag skulle se. Inger säger, du tänker byta till Copics men funderar som hur man tänker när man startar. Det finns en del tips angående det på Copic-bloggen och jag har en del tips när jag håller kurs. Och jag kommer göra egna kurser till hösten. Och då kommer det finnas massor av tips med det. Jag kan ju även säga att det finns fler pennor som kan vara intressanta att titta på. Som är helt klart ett komplement eller ett alternativ till Copic. Jag håller på att kika på vad jag ska hitta på för grå färger. Om vi ska köra riktigt grått eller om vi ska blanda in lite grann annat också kanske. Vi ska nog göra en mix. Ska vi se om vi lyckas rå hem det här. Man kan ju ha grått hår på olika sätt menar jag. Vi ska se. Jag håller på och letar färg om ni undrar vad jag gör. Oj. Och så slänger jag några på backen också när jag ändå håller på. Och färgerna blundar alltid när jag ska ha dem.
Ja, Annika, jag menar egen kurs och inte i Copic-regi. Jag har klivit av som Copic-teacher och kommer hålla kurser, färgläggningskurser i egen regi istället, med eget material. Jag håller fortfarande på och testar lite grå färger. Det var att alla mina grå, det är liksom fyra olika typer av grå, sitter ju i samma fack. Och precis den jag ska ha, den blundar ju alltid, så jag hittar ju aldrig det jag ska ha. Nej, jag ska inte ha in den där, den blir för brun. Ja, vi testar de där tre. Då ska vi se. Sigge Clear, Clean Color. Svårt att få till tekniken. Ja, men ja, precis. Det blir ju en helt annan teknik med Sigpennorna, i och med att det innehåller, alltså det blir ju som vattenfärg, akvarellfärger mer. I wouldn't say it is a singing. But okej. Okay. Whatever. Nu ska vi se. Ska bara få den här att fokusera lite grann på den här pojken. Ja, men precis. Börja om helt och hållet kan ju vara lite tufft. Och Lena frågar vilka andra pennor jag tipsar om. Jag vet inte riktigt om jag ska avslöja det riktigt än, eller om det kommer då när jag börjar släppa information om kurserna. Jag ska nog suga på karamellen en liten stund till. Men det kommer alltså, Copic kommer inte enbart vara med i kurserna. Det kommer vara färgläggningskurs, den kommer inte vara riktad till en speciell penna längre, som det har varit med Copic. Så att jag håller på och målar in mig med dem lite grann. Jo, avslöja, skriker Theresia. Ja, är ni nyfikna? Ja, ProMarker har ju en helt annan spets, så att det blir ju inte alls samma teknik som Copic-pennan överhuvudtaget, i och med att jag målar med penselspetsen. Så är det ju bara. Så att den har ju liksom en helt annan grej. Så att jag tänker ju rikta in mig på pennor med penselspets. Så är det bara. Eftersom jag gillar den här tekniken, och Copic är ju faktiskt inte ensamma om det. Så är det ju. Lena är inte sams med Copics. Nej, varför är du inte sams med Copic? Jag är lite nyfiken på det. Jag älskar ju dem, ja, men. Agneta har ett jättebra tips där när det heter, eller när det kommer till att köpa. Ja, jag tror sättet på de här får, eller på den här killen får vara lite hemligt tills vi släpper det på torsdag. Vi suger på den karamellen. Vi avslöjar bara att han är en del utav släppet. Då får ni vara nyfikna på lite fler grejer. Det är väl rättvist. Nu har jag avslöjat att det kommer någonting spännande nytt i alla fall. Och så har jag avslöjat att det kommer färgläggningskurser till hösten. Och det kommer vara ett gäng lite baskurser, och sen kommer det så småningom lite fortsättningskurser och grejer.
För många färgnyanser, jag får beslutsångest av så många färger. Ja, det kan jag hålla med om. Och det... Ja, å andra sidan så behöver man ju faktiskt inte alla. Sen vet vi ju många att det där är ju en sanning med modifikation då. Man vill behöver ju fylla sina hål i färgkartan, så är det bara. Men köper man med lite eftertanke och köper liksom tre färger i taget som hör ihop, så kommer man inse att många av de här färgerna som Copic har hamnar lite utanför eller mitt emellan. Så då kan man faktiskt hoppa över dem och överleva ändå. Lite så. Men vi kanske kan göra så här då, att vi kan trilla in. De nya kurserna kommer vara online, ja. Och eventuellt på riktigt, om det nu kommer gå att träffas på riktigt någon gång. Men de kommer vara gjorda så att de funkar både och. Eftersom jag gör som jag vill. Så det är tanken. Så det kommer vara... dock inte, det kommer inte vara inspelat material, utan det kommer vara riktigt. Vad säger man då? Face to face, fast en dator emellan, om vi säger. Jag ska bara hämta en sak. Så. Gör så där då. Vad ska vi hitta på då? Ska han få lite blårandig tröja här, eller ska vi köra blå byxor på honom kanske? Direktsändning. Ja, men precis, lite så. Så att det blir feedback direkt när man går kursen, om man säger. Det är tanken. Men det jag kommer och skriva massor mer om det där när allting är klart och testat, och jag vet att materialet håller så som jag har tänkt. Nu ska vi se. Beatrice frågar om de doftar mycket. Jag tycker inte att de doftar överhuvudtaget. Jag tycker att de doftar mindre än ProMarker om man har koll på dem. Men är man känslig så kan jag faktiskt inte svara på om man känner att det liksom doftar eller inte. Jag är i allmänhet inte känslig mot sånt där, mot dofterna, så att jag tycker ju inte det för min egen del. Men i så fall säger jag att du ska försöka prova, se om du kan hitta på någon som har dem, och så testa om du känner av det. Copics kan vara avancerat. Det beror alldeles på hur man gör det, såklart. Alltså Copics är ju en riktig proffspenna. Den är ju gjord och tillverkad för illustratörer som sitter och färglägger kläder, bilar, you name it. Den är inte gjord för oss som sitter och färglägger sådana här pyttefnyttemotiv egentligen. Utan vi har ju tagit till oss en penna och liksom gjort den till någonting i vår värld som den egentligen inte är. Men vi kan väl göra så här då. Nu ska vi göra så här. Så, där. Dessa tänkte jag att jag skulle färglägga med. Vi blandar väl in dem då och gör ett litet avslöjande. Alla hamnade upp och ner, vad bra. Perfekt. Så de kör vi med som blå. Så de här har alltså också en penselspets. Som jag skulle vilja säga är identisk med Copics.
Yay, Jacqueline! Finally, finally! It took a long, long, long time. Så här tycker jag att ni har ett kanonalternativ till Copic. Och som sagt, det är ju fortfarande alkoholbaserade pennor. Du kan mixa dem med Copic. Du kan mixa dem med ProMarker. Allting handlar ju bara om vad du kör med för teknik när du färglägger. Om det är någon som är oroad så tänker jag inte sluta måla med Copic. Jag tänker bara fortsätta måla med någonting mer. De säljs både styckvis och i paket. Så det finns fler varianter. Som sagt, det är... Paketen är riktigt prisvärda och det är de styckevis också. Jag rekommenderar ju helt klart att ni kikar hos Cillian Papers som har dem. Om ni är sugna på dem. Hur jag tycker spetsen är. Penselspetsen. Jag skulle vilja säga att den är identisk med Copics. Det är min åsikt. Och sen har ju den en sån här liten fnytte spets då. Till detaljer. Den har jag ingen åsikt om. Men den är ju hård. Så att, det är säkert bra. Till små streck och lite pill. Kör sånt där. Så att ja. Nu ska vi se, Åsa, pris. Nu kommer jag inte ihåg exakt, men runt 40-lappen. Styckevis. Jag har ingen aning om det är samma som säljs på Panduro. För att Spectrum Noir finns ju i andra olika också. Men det ska vara den här ljusgrå. Och som, alltså Illustrator är den som har penselspetsen. Hej Monica, jajamän. Det är en ny stämpel som kommer på torsdag. Vi ska se då. Ska vi återgå? Vi kör lite rött med Copic igen då.
Just det, 38 stycken pris hos Ceiling Papers för Illustrator-pennorna. Vi ska skriva vad vi ska använda också. Här. Jag kommer ha lite pyssel och lära mig de nya färgerna. Så är det bara. Men. Och så ska man inte börja med rött, hörni. Jag ska börja med vitt. Såklart. Gör om, gör rätt. Eller rätt och rätt, men mindre fel då. Det är bättre att köra den vita först. Annars så kommer jag ha rött lite överallt, tänker jag. Då ska vi inte göra så, för ni vill veta vad jag använder för färg. Och där har ni den. Och vilka ränder som är vilka här. Yes, Jacqueline, I think so. What I have tested them, I think they do. Kör lite vita linjen här nu då. Nu vet jag att egentligen kan man ju inte måla vitt, så att vi får fake måla. Ja, men det är det, Theresia. Det är samma färger i alla deras också. Lika som Copic har samma färger genom alla sina, så att ha de här också. Tina undrar varför jag drar bägge hattarna. Jo, för att minska trycket i pennan. Det blir ett visst tryck i och med att korkarna är lufttäta. Och vissa färger då som kanske är lite fulla eller att trycket har förändrats, så kan de kräkas, som vi brukar skämtsamt säga. Att det blir en färgblob, och då kan man undvika det genom att dra av båda korkarna. Så därför kör jag den varianten. Men nu då kan vi väl köra den röda här på tröjan åt han. Lite rött tar vi. Rött, rött, rött. Och så ska vi göra samma sak med den. Se vad jag gör. Vi får se, Monica, vi får se. Så kan det vara. Mycket möjligt. Han kommer i alla fall inte ensam. Så mycket kan jag ju säga.
Han har lite sällskap. Ja, eller hur? Och det är de som kikar här nu som har döpt han till Fiske-Johan eftersom Johanna har namnsdag idag, för han har inget namn. De är inte döpta de här. Så. Fortfarande ingen som har gjort rent mina Copics. Förstår inte riktigt. Nu ska vi se. Ta bort lite sull här. Mota in det röda igen. Putta lite med den ljusaste grå. Man kan svulla även om man gör tvärtom, men det hade blivit ännu värre om jag drar ut det. Det är inte lika lätt att putta det tillbaka. Så. Kan vi ta det mörka igen och kräma på lite grann på sidorna här. Eller hur? Visst är det skönt att även jag sullar? Jag gör ju det. Jag gör ju det ibland. Så. Vad tror vi då? Ska vi ha röda stövlar på den här pojken också då? Vi kan ta lite metspö först kanske. Vad heter metspö på engelska? Kommer jag inte på just nu, men det kan ni få hjälpa mig med. Gröna stövlar, ropar Theresia. Ja, kanske det. Såna här riktiga tre torn, eller vad heter de? här känner jag spontant att här lär man ju ha en vässad penna. Det var väldigt, väldigt smalt där uppe. Fishing rod.
Thank you. Nu har vi förslag på gröna stövlar och gula stövlar. Ja, ni vet ju vad som gäller. Först till tre nu då. Oh, that's a bobber. Okay. Hmm. I've learned something new. Flöte. Bobber. Okay. Huh? Det är som att handtaget var liksom lite kork eller something. Eller något så. Nu pratar vi swinglish här också. Så. Nu ska vi se då. Vad har vi kommit fram till? Grön, gul. Du fuskar, Theresia. Så får man inte göra. Skärpning. Nu måste jag skärpning här nu. Du och Anna och sen kommer det en gul och sen kommer det en gul. Och sen kommer det grön där. Ja, men det blir gröna då. Okej då. Vi säger grönt då. Undrar om Anna såg att du fuskar. Eller om Anna blundade för det eftersom Anna älskar grönt själv. Ah, vad tog jag för färger nu då? Nu har jag stoppat tillbaka dem. Jag tror vi gjorde sådär. Jag vet inte ens vad färgerna hamnar. Ja, men jag tror jag hade sådär. Vi ska ta vårt lilla flöte här också. Vad brukar vara upp och ner då? Vitt brukar vara ner och rött uppåt, va? Är det inte så? Det är väl det röda som brukar synas över ytan. Synd att min pappa antagligen inte sitter kvar och tittar, för han kunde svara mig på det. Och så hade jag fått skämmas eftersom jag är fiskarens dotter här. Så har jag inte koll på det. Jag kör samma röda färger. Och så ytterfnytte pyttelitet så. Nu ska vi se. Är jag i alla fall i bild eller? Nästan inte. Så där då. Nu så. Och så skulle vi ha gröna stövlar. Okidok. Okidokidok. Grönt. Grönt, grönt, grönt. We'll see, we'll see, we'll see. Ska vi köra på liksom tretorngrön eller något annat snyggt grönt? Ah, den där tror jag vi ska köra. Ha, jag bestämde precis. Ni fick inte vara med. Nu blundar de igen. Ja, oh, den är elak mot mig. Det måste stå någon annanstans. Nämen. Komsi, komsi färgen. Huh. Jag lär göra en djupdykning i min låda, för nu har färgen gömt sig.
Ja, nej, den vill verkligen inte vara med. Tänk att det kan vara så svårt att hitta på en färg som har gömt sig. Jag lär ställa mig upp och se om den kommer fram. Den är verkligen inte där. Kan den vara då någonstans? Vad har ni för förslag? Var skulle den kunna vara? Åh, jag vet, jag vet, jag vet. Jag har ställt den åt sidan för att det är någonting fel på den. Okej. Hallå. Ja, du, jag har inte tid. Jag sitter och sänder live. Ja. För annars blir du med här. Okej, det var svärmor. Hon ville inte vara med på live. Okej, men då byter jag taktik. Jag byter färg. Undrar vad vi skulle kunna ha istället där då. Nu måste jag tänka lite grann. Min penna var nämligen sån där som har stentorkat, för antagligen så är det en spricka i korken och så har jag inte bytt ut den. Du, vad skulle vi kunna köra då då? Måste jag testa lite färg istället då. Får ni vara med på testkörning här då? Vi kan ta lite frågor under tiden. Frågesport kanske? Kanske ska ha allihopa. Eller? Gnissel, visst gnisslar det mysigt? Jag tror jag fimpar den där. Så. Nu har jag bestämt mig. Så, det blir grönt i alla fall. Jag råkar ha utslagsröst så att vi kör ett par gröna stövlar och Theresia fuskade till sig tre. Så att, Vi kör så här. Det var inte de jag hade tänkt, men så fick det bli. Ja, Illustrator har kanske har någon bra grön också. Jag har inte tittat. Det tänkte jag inte ens på. Det kan vi göra på någon annan, tror jag. För nu har vi plockat fram. Där finns det säkert. Eller ska jag ändra? Nu ska vi se om jag har missat någonting. Thank you, Jennike. Åsa längtar till torsdag. Ja, det hoppas jag att ni gör. Ja, men precis. Det stämmer, Berit. Du har googlat rätt. 216 pennor är det på Illustrator. Och ja, Annika, man kan fylla på dem och man kommer även kunna byta spetsar på dem. Tack för att du inte skriver glitter. Än så länge så tror jag inte det finns några. Jo, alltså det. Nu när du säger så där, Copic har nog baske med någon form av glitterpennor eller någonting. Om jag inte är helt ute och cyklar. Men jag har dem inte i min låda. Jag kör på dem jag tagit fram och skrivit ner och nu blir det stövlar. Ska jag bara lägga dem i ordning. Så, korkarna ser nämligen tvärtom ljusa ut på de här. Det är nästan som man skulle ha bytt dem. De kanske är bytta någon gång. För den ena korken ser baske mer ljusare ut än den andra. Så. Vi kör gröna stövlar.
får vi se om det är bättre ton eller inte. Det märks. Slarva lite ut i kanten, för jag tänkte att då kan jag få lite blänk av någon ljusare. Ja, det blir djuragrön eller rältagrön. Vi skämtade just om det när vi var inne i Nusnäs och tittade på dalahästar och sa att vi skulle göra en rältahäst. Och så höll vi på att fråga vilken färg den skulle ha då, såklart. Och då ska den såklart vara grön. Vilken annars färg? Det finns ju liksom inget annat att välja på. Så är det ju bara. Så om Rälta gör en dalahäst så kommer den att bli grön, bara så ni vet. Kanske lite gröngrönare än triton, men whatever. Jag vet inte vilken tid släppet blir, Monica. Det beror lite på när jag har tid att sätta mig, helt enkelt. Jag har inte förberett någonting. Nu ska vi se. Fokus, tack. Så, där kom den. Så att någon gång under torsdagen, jag tänker inte säga någon tid, för det vet jag inte om jag kan hålla eller inte. Så att ni får hålla utkik. Det kommer inte bli 7 på morgonen i alla fall, för då är jag inte vaken. Så mycket kan jag lova. Så, ganska gröna gummistövlar kan vi väl säga. Hypnotic. I hope it's not in a bad way. It might be the evil one. Hypnotize you all. Jag kör en vända till. Och så det där var de typ 7:an. Så. Och så lite av den ljusa. Ja, de är nya och så är det är vårens eller sommarens nya färg. De måste ju fräscha upp sig lite grann. Komma med lite nytt, eller vad tycker ni? Pigga upp det lite grann. Så! Någonting.
Tack snälla Åsa. Jag hoppas att jag inte har missat någonting här som har rullat förbi. Ni pratar och tipsar om pennor. Bra. Ja, vi har ju en sak kvar då. Och ni som brukar hänga här vet vad jag menar. Vi kör det jag brukar köra. Skuggan, skuggan. Annika frågar vad skillnaden är på Copic svarta 100 och 110. Marginellt skulle jag vilja säga. Den ena hör till en utav, alltså de hör till varsin gråserie och jag kommer inte ihåg vilken. Det går säkert att ta reda på om man googlar. Så att det är lite skillnad på dem, men de är ju så svarta så att de är svarta så att det inte syns skulle jag vilja säga, ungefär. Typ så. Nix, inget glitter idag, Theresia. Idag blir det bara skugga. Och jag hoppas att Annika tycker att det gråa håret är okej. Okay. Han ser lite gammal ut, men så kan det vara. Eller så är det lite ljussvart. Han behöver ju faktiskt inte vara gråhårig. Han kan ju vara mörkhårig. Tror jag att vi lägger in med den mörka. Med femman. Kanske till och med att vi måste in med sju här för att få det att ha en lite mörkare. Får se när det torkar om det behöver fyllas på med en lite mörkare. Man kan ju testa sig fram. Törs man inte riktigt ta det mörka på en gång, då tar man en lite ljusare och så ser man. Det syns ganska snabbt. Är den för ljus så bleker den ur på en gång. Och då växlar man upp och så tar man en mörkare. Sådär någonting tror jag. En lite ut ur skärpa. Vi gör så här igen. Så, han får skärpa om sig. Man börjar ha lärt sig trixen här nu då på lilla fejan, bejan. Se att jag har slarvat utanför på en sko här. Syns antagligen inte i bild, men jag försöker ta reda på det på en gång då.
nu ska vi se då. Karina frågar, vad är det för skillnad med, vad står det, primaters? Eller tänker du promarker? Tror att den har lite stav. Ja, precis. Där kom den rättelse. Skillnaden, alltså det, egentligen så är det samma skillnad för att det är alkoholbaserade pennor. Promarker har andra spetsar. Den har ju en hård, lite större spets. Så att teknikerna blir inte de samma. Men det är ju samma typ av bläck i pennan, kan man väl säga. Alltså det är en alkoholbaserad färg. Så att det är både samma skillnad och inte då. Ja, men precis. Det finns lite glitterpennor då. Ja. Så, har jag glömt något, ni som ser det från en annan vinkel än vad jag gör? Ja, cute little boots. Ja, men så där blev väl han idag då, tänker jag. En ganska färgstark fiskekille idag. Så det var trevligt att ni hängde på. Vi har hållit på en timme redan, jösses Amalia. Ja, det går fort när man har roligt. För det har jag haft i alla fall, trevligt, trevligt. Det är kul att kunna svara på lite frågor om ni har och sådär. Så att, ja. Tack så jättemycket snälla ni. Vi ska ta och zooma ut så ni får lite färger här i bild också. Där är han. Och så har vi där. Och så kommer resten där. Så då, borde kunna synas någonting. Hoppas jag. Stort, stort tack för ikväll för att ni kom. Och är det någon som har någon sista fråga så kasta ur den. Så kikar jag någon minut till innan vi stänger ner det här bygget. Så det var kul att ni kom och höll mig i sällskap ikväll. Så får ni hålla utkik på torsdag nu då. Då dyker han upp. Lilla fiske Johan som ni döpte han till. Han kommer inte att heta så sen, men ni får döpa han inofficiellt så får han heta Fiske Johan. Thank you Jacqueline. Stort, stort tack för ikväll och tusen tack hörni. Ja, ni får längta lite till torsdagen och sukta lite grann. The same to you Jacqueline. Big hug to you. Ja, så var det med det. Tänker jag, tänker jag. Ja, det ser ut som att ni är nöjda så. Då tar vi och rundar av och avslutar. Stort, stort tack hörni. Distanskramar i massor. Håll er på avstånd. Stanna hemma och färglägg. Tusen tack Barbro. Ha det så bra nu. Och så vet ni, torsdag smäller det. Så får vi se vad som dyker upp då. Hej då med er!